Hej allihopa och välkomna till ännu en CC shopping video. Och idag så tänkte jag att jag ska leta efter lite smycken. Jag vill ha lite piercings, kanske något halsband eller någonting också. Vi får helt enkelt se. Jag är inne på accessoarier nu, så det kan ju komma upp lite allt möjligt. Det finns naglar också man kan ladda ner. Eller nagellack kanske man ska säga. Oj. Så där vill jag inte göra. Öppna in i flik vad jag vill göra. Jag hoppas det finns i olika färger också, för ja, det skulle ju vara coolt. Här har vi septum piercing. Bigger septum pack. Men det är i flera färger. De visar bara två färger, men det står det finns 25. Så jag tänker att det laddar vi ner, för det skulle vara jättekul att kunna sätta på lite nagellack. Och så har vi septum piercingarna. Här finns det mindre och större. Jag ska bara se. Det är ingen så här mesh eller någonting som man behöver. Så vi laddar ner den också. Och de här öringarna var ju ganska fina också. Ska vi ladda ner lite sådana kanske? Jag hade ingen tanke på att ladda ner öringen, men varför inte, känner jag. Och ja, det finns också i flera färger och en kortare och en längre variation. Så det laddar vi ner. Och vi är på nästa sida. Och kolla vilken gulle, så här munk hårband. Jättesöt, men ingenting för mig. Och lite eyebrow piercings. Det kan ju alltid vara bra att ha. Då ska vi se. Jag antar att det går till att man får alla de här till. Och det är ganska mycket olika piercings. Så det är ju väldigt häftigt. Så den laddar vi ner. Så ska vi se om vi hittar någonting mer. Den här var ganska cool. Men inget jag kommer ladda ner nu. För jag vill inte ha för mycket custom content i alla fall. Här har vi lite såna här upper lip piercings. Jag antar att det är de här olika modellerna som då ingår. Och lite olika färger. Så jag tycker att vi laddar ner den också. Så ska vi se om vi hittar någonting mer. Jag känner mig ganska nöjd, för jag har hittat ganska mycket olika piercingar i alla fall. Men jag tänkte kolla lite mer. Vi kanske hittar en mer örhänge eller någonting sådant där. Då är vi på gång efter mera. Kolla de här tightsen. Så himla söta, där skulle man ju typ vilja ha i verkligheten. Men jag ska inte ladda ner något tights. Inte nu i alla fall. För jag vill inte ha jättemycket custom content i mitt spel, men det känns lite som ju mer jag laddar ner, ju mer kommer jag skaffa, så vi får se hur det går i framtiden. Egentligen så skulle jag ju vilja ladda ner nya tapeter, för jag tycker de tapeterna vi har i spelet är ganska tråkiga. Det finns inte så mycket, och det är inte så mycket olika färger man kan välja mellan och så. Men jag vill inte ladda ner några custom content, möbler eller bygglägesaker eller sånt där, eftersom att jag bygger ganska mycket hus och jag vill att folk ska kunna ladda ner dem. Men jag känner liksom såna här cast-grejer, det gör inte så mycket. Och det här håret var jättefint och ser väldigt verkligt ut typ. Jag funderar på om jag ska ladda ner en sån här choker också. Eller kanske typ någon av de här chokers. No. Eller vad ska jag säga? För det är ju ganska populärt, så jag kanske ska ladda ner. Jag vet inte. Jag tror jag laddar ner den här. Jag känner inte att jag behöver jättemycket. Det är väl mest om jag ska skapa någon sim som jag känner att jag vill sätta det på. Ja, då är den nedladdad. Då ska vi se om vi hittar någonting mer. Jag känner att jag typ har det jag ville ha. Kanske liksom om det finns några mera örhänge skulle jag kanske vilja ha. Och jag hittade ett par naglar till, eller nagellack eller vad man ska kalla det, som jag tänkte att vi kan ladda ner, för de
De andra var ju ombre som jag laddade ner och här är det ju helfärgade eller liksom med glitter eller med lite glitter på så här. Så jag tänkte att det blir ju perfekt, då har man lite att välja på sen, så den ska vi också ladda ner. Men det var allt för den här videon, jag hoppas ni tyckte det var roligt. Jag ska länka allting här nedan som jag har laddat ner, så ni också kan gå och ladda ner det enkelt ifall ni vill. Men ja, vi ses snart igen. Hej då!